Det var en gång fyra små flickor som var på väg hem från skolan, men det var en kille som stod i deras väg. Mattenördarna hade gjort klart sina uppgifter och gick hem tidigare från skolan. Färgglada som regnbågens alla färger. Vet du ens vilka färger som finns i en regnbåge? Jag vet vilken färg era ögon har. De kroppsdelar. Men vet ni vilken som växer just nu? Din hjärna, den har slutat växa för länge sedan. Tjejer, jag vill ha er. Men ta våran syra, hon är mycket snyggare och coolare än oss. Ja. Sen gick de två systrarna hem i lugn och ro. Sportfånen springer förbi skolan efter en fotboll. Tjena, gäng! Din vältränade rumpa är lika stor som Zlatans näsa. Den muskler i min rumpa än vad du har i hela din kropp. Det som jag har. Muskler där, du har inga muskler någonstans. Men jag är stark nog att ha det just nu. Säg istället, hon är säkert kåt och skulle göra allt för pengar. Vad vill han? Tjena! Du är den snyggaste tjejen jag någonsin har träffat. Alltså kan det liksom gå? Ditt morotsorangea huvud är lika färgglad som dina systrars kläder. Snäll komplimang, jag tycker fan ringa min pojkvän. Vill du ha kul med mig? Jag kan ge dig pengar för sprit och tuttar. Alltså kan du liksom gå din jävla sönd? Gå och räkna matte. Jag skulle hellre räkna många centimeter dina meloner där. Reagera. Då blev hon så arg att hon smällde till honom med sin väska. Lyckligtvis så dog han och systrarna behövde aldrig träffa den staken igen. Till slut kom alla systrarna hem och kunde äta nybakta bullar tillsammans som nördarna hade bakat. Min kärlek till er är lika het som solens strålar. Jag tror inte att du har hjärnkö. Syrran istället. Syrran istället. Hon är säker. Min fjärde syrran. Når inte Pi tillbaka. Din fulhet når Pi och tillbaka. 4 times 2 equals 8. 5 times 2 equals 10. 6 times 2 equals 12. 7 times 2 equals 14. 8 times 2 equals 16. Så hårt om jag inte är så macho, men för så-